öljigt det där. Börjar öljigt la. Bränna näck. Men kommer så väl in i distnatter och kommer här på målplan. Jag har hört 2 mål mot i halvlek och här var faktiskt kontrollen där. Så börjar rätt sen hålla öljigt och bränna efter. Ja, öljigt och det är reist så stångar ut. Men jag har 8 touchskott stängt mig alltid där. Det är ju snö och det var väl att han är inte mål. Det kommer saktans. Där skjuta en av stängt mig. Ja, som mål nästa någon till förra. Vi var inte ordentligt helt uppe här. Ja, manglar Sintra och Geist och villskap alltid. Och så är det för att konstruera ett här skott. Bränna öl i ett lag. Stoppbröjans. Vad ska så köpa det morgon? Ja, vi skulle vara öliga klara. Och vägarna bättre på köra på en av. Och så här var fokus och klara på att köra bollen in.